Jenkins hade varit en av de ropande rösterna i öknen. Han och John O'Neill, en annan FBI-agent, en annan stackars jävel som de hade förstört livet för, bara för att de inte gillade hans personliga stil. O'Neill hade försökt varna dem för Osama. Försökt få dem att inse att mannen utgjorde ett överhängande hot, men ingen hade velat lyssna. De knäckte mannen. En portfölj som kom bort var förevändningen och tvingade honom att säga upp sig. September var O'Neills första månad som säkerhetschef på World Trade Center, där han omkom. Den enda som hade varnat för Bin Laden sedan bombningen av USS Cole. Om man vill hindra flygplan från att köra in i byggnader behöver man fler av Dean Warmers slag. Ja, han är ambitiös, sa Collins. Det känns nästan på lukten. Ambitiös och korkad, ja men det är något vi kan dra nytta av. Om det blir nödvändigt. Tills vidare ligger vi lågt. Klarar du det, Bully? Kan du ligga lågt? Absolut. Collins slog lätt med sin flaskhals mot Jenkins glas och de drack. Jenkins betraktade den bärnstensfärgade vätskan som rann i sega trådar nerför glasets insida. Han hade tittat på medan bartendern hällde i från Jameson-flaskan men undrade plötsligt om han fick vad han betalade för. Skulle bartendern verkligen våga lura honom? Ja, det skulle han. För det enda du hade för att du var stammis på Days Inn på Security Boulevard var loser-status. Till och med i de losers ögon som tog emot din generösa drick och log mot dig. Ingen hade så näsa för svaghet som de som bugade och skrapade med foten. Det var en annan anledning till att Jenkins uppskattade Collins, trofast som en hund, tacksam som lejonet som fick taggen i tassen borttagen av pojken. Collins skulle gå i döden för honom, bokstavligt talat. Pojken älskade honom mer än hans egna barn gjorde.